God morgon. Jag sitter här och myser med killarna. Jag har precis vaknat. Ja. Nej, men nej. Nej. Precis vaknat. Och jag håller på att träna lite. Och myser. Så ska här kommer de här sen bli trötta och vilja sova lite igen. Så då ska jag passa på att äta min frukost. Vi börjar ha som lite ett rutin med det att precis när de vaknar, matar dem, byter blöja på dem, tränar och myser med dem. Sen så kommer de bli lite trötta. Ibland vill gärna gå och lägga sig och den andra är uppe. Eller så båda kommer vilja sova och då kan man passa på att käka frukost. Ja. Alltså kolla vilka söta små outfit de har. Eller det är pyjamas här. Så söta killar. Vad mysigt. De sover ju alltid blöjor eftersom de är så himla varma. Men på morgonen så brukar jag slänga på en pyjamas. Eller hur är den fin? Det är, jag gick på den här medförsäljningsgrejen. Jag skulle beställa lite saker, bilder och så kom den där upp innan man skulle avsluta kassan. Så det är verkligen så här, gick på den. Men alltså jag älskar den, verkligen. Vi har ju, alltid när vi är utomlands eller så har vi alltid beställt sådana här koppar, men då har vi ju alltid kört på fula koppar, men och den här är definitivt inte ful, jag älskar den verkligen, den bästa koppen, men så sa vi liksom att då måste vi beställa en kopp också såklart. Vi har ju, för den här är ju allt annat än ful, det är verkligen min favoritkopp, killarna, så har vi ju från jobbet, kom hem när jag skulle på mammalighet, Prag, Cypern, sån här fuck Valentine's Day, sen längst in, riktig, ful, Mallorca. Men, den här, nej för fan jag älskar den. Men killarna sover nu. Då ska jag passa på att äta min gröt. Och då äter jag ju fiberhavgryn, bär och 2 skopor whey. Alltså vassle.
tänker dra till IKEA. Vad duktiga ni är, killar. Så duktiga. Gullig får man vara. Va? Att man fick så fina barn. Vad tror du? Troligt. Hej lösling. Ja. Världens finaste är ni. Ja. Nu drar vi. Nu drar vi killar. Så, vi drar oss sagt till IKEA. Ska lämna tillbaka en grej där. Och sen tänker jag att vi kan kika på lite grejer. Egentligen skulle... det var så här en mamma-grupp. Idag. Och jag blev så lite osäker om man ska gå eller inte. För jag känner bara så här. Jag känner bara så här, det är inte min grej. Men samtidigt vet jag inte det eftersom att jag har aldrig gått på något sånt där. Men så att jag vet ju inte. Men jag känner så här, nej. Jag drar hellre till IKEA än en sån här mammaträff. Helt ärligt. Så vi drar till IKEA. Kom igen killar. Det blir kul. Det blir kul. Första stoppet, returen. Nu håller vi bara på att njuta lite utanför. För att lite matpaus. Matpaus och sticka på sig lite. Mm. Jag hoppas att det är lite folk. Eftersom att det är ändå 3 dagar innan löning. En vardag, mitt på dagen. Men jag vet aldrig. Det är Stockholm, så den tanken kan man nog skippa. Man har en liten sån här kille, eller båda vill inte alls ligga i vagnen. Så får man tura som rödkring. Nu är han trött i alla fall. Tips. Den här. Det är såna som de har förlorat i. Såna använder vi hela tiden. Så vi kör har 3 pack hemma och de går åt. Så att verkligen rekommendera. Då börjar vi bli klara. Är bara jättehungrig. Klockan är 3. Så att ska börja åka hemåt. För att jag inte äter någon lunch eller så. Men jag kan visa sen vad vi har köpt lite när vi kommer hem. Så ska jag mata dem här lite innan vi drar hemåt. Eller kille? Ja. Det var ju liksom så här i början där så vill de inte alls ligga i vagnen. Annars brukar man alltid ligga i vagnen. Men nu var det verkligen inte alls. Man fick turas om att ha en uppe i famnen medan man gick liksom. Tur att de inte är jättetunga. Misstaget jag gjorde innan, det var att de sov i typ kanske 2 timmar innan vi drog till IKEA. Så de var skapligt pigga inne, så att som sagt jag fick ju hålla liksom en åt gången. Ja, vi ska åka in älsklingar. En åt gången för att bara slå nöja. Men det funkar ju.
Inga konstigheter. Men vi åker hem och ska käka. Den är enorm. Så himla gullig. Alltså herregud, man är så glad av ballonger. Alltså verkligen. Älskar. Älskar ballonger. Men det handlar i alla fall. Här är vi. Killarna. Perfekt. Det var så vanliga bisglas. Jag hade, eller har såna. Men de hade gått sönder allihopa. Så att såna är bra att bara ha slit och släng hemma. Och även massa ljus. De här bästa är 6 timmar. Massvis. Och sen även såna vanliga basic-ljus. Såna här små miniservetter. Och en sån här uppläggningsfat. Hej, hej. Är det bra? Blir det bra? Det blir bra. Vi ska äta nu. Ja. Så att, nej men det är bra. För ljus är någonting som går åt hemma hos oss. Oavsett årstid. Jag vet att vissa brukar vara sådana som tänder ljus och vill tända ljus när det börjar bli mörkt ut och hösten kommer, vintern kommer. Men här är typ ljus varje dag oavsett årstid. Det tycker jag är så mysigt. Så att tips verkligen de här 6 timmars ljusen på IKEA. De är bra. Bra och billiga. Men släppa dem och sen käka lite själv. Ja, de är så jäkla duktiga. Herregud. Alltså, de kommer somna gott sen när jag dragit till gymmet. För att de har varit i princip vaken hela tiden. Hej! Nu har Robert precis slutat och han är nu ute, eller han gick precis ut med killarna som ska ta en promenad. Jag ska försöka vakna till liv och åka och gymma. Så jag har dragit i mig en Nocco i hopp om att koffeinet ska komma igång. Så drar vi till gymmet medan killarna är ute och går. Sådär. Gud. Robert tränade i morse så att han gick upp 4:00 för att träna. Så nu är det min tur. Så får vi, istället för att båda ska träna på kvällen, så får vi mer tid för varandra. När det är bara jag som tränar på efter han har slutat jobbet, så kör han på morgonen istället. Fy fan, fick det. Ja, fick det i munnen. Gud vad vidrigt. Jag har en idé. Jag hoppas att ni kommer gilla idén. Jag tänker att vi testar att göra det, för att jag skulle gilla att ha det upplägget. Det är helt enkelt att jag vloggar som vanligt. Det kommer vloggar och så. Och sen även fler videos. Alltså till exempel om jag bakar kommer det komma separata videos. Om jag pysslar eller gör någonting kommer det komma separata videos. Och det som är så bra med det är att om det skulle vara så att vi sätter mig och bakar någonting och ni verkligen vill hitta just det receptet eller så. Det som jag gör nu, ni kommer ju kunna, men det kommer ta tid att leta genom vloggarna för att kunna hitta kanske just det receptet. Och fördelen nu, eller kommer bli, är att då kommer du bara kunna söka, gå in på vår kanal och så kommer
alla, vi säger, bakvloggarna vara i en spalt liksom. Och då kommer du kunna snabbt kunna hitta den. Eller till exempel om man pysslar eller någonting så kommer du kunna snabbt kunna hitta den delen. Jag tror att det skulle uppskattas. Jag hoppas det, för att jag tycker det är skitkul att filma det och eller se på det. Och jag tror det skulle bli en fördel att det blir lättare också. Så att jag tänker så här, ja, om det är någonting ni gillar, istället för att gå igenom så kan ni snabbt bara liksom hitta den i själva kanalen istället. Och om ni gör det, om ni gillar idén, så tumma upp den här videon, så vet jag mer att ni är på samma tåg som jag, att det låter bra. För att jag tror det ska vara kul, så kan ni komma på idéer om jag ska baka något speciellt som ni kanske vill se eller något sånt, eller om jag ska pyssla, göra något, ja, som ni vill eller så, testa någonting. Så jag tror på det. Och jag hoppas att ni tror på det. Jag tänker så här, vi testar att göra så. Och om det går bra, om det får bra respons och visningar och så kör vi bara vidare på det. Så att, när jag gillar, tumma upp den videon så vet jag mer att vi är på samma tåg. Men nu drar vi till gymmet i alla fall. Ett pass rikare. Det gick inte alls bra, eller det gick bra, men det var inte alls kul. Alltså det var verkligen ett riktigt skitpass. Men om man ska se det positiva så är ju ett pass rikare och kroppen fick röra på sig. Så det är skönt att få det gjort. Så att de passen behövs ju också, eller hur? Så att man kan inte bara ha bra pass. Man måste ju ha dåliga pass för att kunna känna att ett annat pass är riktigt bra. Men. Det är gjort i alla fall, så det är bra. Gud, jag tror det måste låsa. Är ni sådana också som brukar låsa direkt när ni hoppar in i bilen och känner så här, fan. Någon galning kan ju liksom öppna, man har ingen aning. När jag bakade senaste videon, den här nyttiga kladdkakan, kan länka henne ovanför också. Den blev svingod också. Och den åt jag och en vän bland annat igår. Och hon hade även köpt jättesöta små Adidas, två Adidas tröjor och strumpor. Så här varmare strumpor från Newbie heter det. Nej, men så himla fint. Verkligen, alltså man har så fina människor runt sig. Men vi drar hemåt och käkar och bara myser. Tänk att komma hem till nylagad mat efter träningen. Så det är så lyxigt. Alltså de har blivit så otroligt starka båda två. Så att när man kommer och kollar till dem eller om de vill ha mat eller så. Då har man ingen aning om vart man kan hitta dem längre. Eftersom att de är lite överallt. Så att den här kudden, den här panda-kudden, de har ju sån här för att de har ju så mjuka huvuden när de föds. Men den börjar med de inte använda längre eftersom de är ju överallt. Men de ska ju bara ha den en liten stund till. Nu har vi nattat alla våra barn. Ja, alla barnen nattade. Ja. Sen så var de gott där inne. Och så, och du ska också lägga dig snart. För du gick upp och gymmade för 4. Ja. Det är starkt. Ja, det känns bra att ha gjort det, jag tänkte säga. Har varit ute på lång promenad också. Mm. Så att, men först ska vi mysa lite innan. Mm. När vi går och lägger oss så vi får lite tid tillsammans. Mm. Och jag glömde säga det, dock kvar kanske för 2,5 veckor sedan så har vi bokat bord. Så vi har bokat 2 dejter kan man säga. Ja, fast det vi har, vad heter det, vi är uppsatta på väntelista. För det är väntelista. Inte på den första, eller inte på julbordet. Nej, men vi är på det andra stället så är det väntelista. Var ska vi gå? Agrikultur heter restaurangen. Vi får se om vi ska gå, men förhoppningsvis ska vi gå. Och, om vi får plats. Och vi ska ha julbord på
gamla Riksarkivet och det är Niklas Ekstedt som har hand om, vad heter det, julbordet i år för 7:e året i rad. Den där kocken, den där TV-kocken. TV-kocken. Ja. Så att nej, det ska bli skitkul just för att ja, det ska bli kul faktiskt. Jag har hört mycket om det där julbordet, många som jag pratar med och som har sagt att det är bra och dels har läst många recensioner om det. Vi var ju på Drottningholms julbord förra året och det var så mysigt, men det var en flopp för jag hade riktigt dåligt. Och grejen hoppas på lite bättre. Och grejen är att innan jag blev gravid så gick vi en gång i månaden till någon restaurang som vi kände att vi ville gå till och lägga lite pengar på och så. Och sen när jag blev gravid så gick vi bara till ett ställe, men just det här när man är gravid så kan man inte äta allting. Och då blev det lite trixigt där, för då fick man beställa bort massa saker och så. Så nu äntligen kan man ta upp det där igen. Så att då kommer vi vara barnfria för första gången. Sen grabbarna kom och då kommer de förvara oss pojkarnas morfar. Så de kommer ha det svinbra. Ja. Så att det är första gången vi är barnfria då. Och då kommer vi ha date night. Det är inte säkert, men vi är uppsatta på väntelistan i alla fall. Ja, julbordet i alla fall. Ja, julbordet, ja. Det har vi bokat. Annars så löser vi bara någonting annat den dagen i så fall. Eller kväll helt enkelt. Ja, det får vi väl göra då. Kanske bäst vi bokar något annat bord också då. För jag tror inte vi får svar från oss möjligtvis om 2 veckor innan kanske. Mm. Ja, då får vi ha en backup-plan eller någonting. Ja, det får vi nog ha. Så vi gör det. Mm. Men jag tänker avsluta nu. Hoppas att det var kul att följa med idag. Och glöm inte att likea och prenumerera så får ni ha det så fint.